Alltså visa vad du går för. Men du tar ju inte det. Han drar ju fel håll ju. För det känns inte så mycket egentligen. Jag är typ van nu. Alltså killen kommer ju börja knäppa i Nej. Du vet att det går direkt upp i hjärnan, va? Shit, jag börjar glida typ. En gång till. Jag vet inte mos en massa peppar. Nej, det känns bra nu alltså. Gör det? Ja, det är fint. Ja, för fan. Nice. Du kan gå, Han blev ren på huvudet. du kan göra det innan du går och gymmar. Vadå? Sniffa lite örtsalt. Det svider som fan. Örtsalt. Alltså, verkligen skitmycket. Verkligen skitmycket. Martinsalt. Martin, det var ju... Är du full eller? Va? Nej. Du borde sluta med det. Jag tittar där. Det är ingen fara, rosmarin. Jag måste kolla vad inne. En rosmarin. Rosmarin? Libsticka, vad fan är det? Oj, oj, oj. Det är sånt som rustar över nerverna. Vad är det där i? Då kanske jag inte ska stoppa det i näsan. Nej, det går direkt upp i hjärnan. Ja. Rakt ut i blodet. Det känns som att jag ska blöda näsblod typ. Så läste ni i Aftonbladet hon som hade hittat en tumör. Hon var gravid.